Det vi vill göra det är att vi ska ha in en port här och vi har valt att sätta hit en vikport tänkte vi. Nu är det dags att börja fundera mer på hur den här porten ska komma in här. Det vi vet är att den ska monteras med de här gångjärnen som finns här, eller fästena. Och de ska fästas på en yta av minst 10 cm så. Så det ska vara 10 cm till den kanten här. Och då får vi lägga på en ny regel som ligger här. Och sen så kommer det att sitta så här med en tapp i här då. Ovanför så kommer den här att sitta och fästas in i en regel ovanför som också behöver 10 cm. Så vi kommer att behöva göra om lite här. Och när vi öppnar upp så måste vi växla av för takstolarna och så. Fixa reglar på sidorna som vi kan fästa allting i. Här uppe så går det en elkabel. Det är till ytterbelysningen. Jag vet inte riktigt varför den är en, vad kan det vara, 25-30 cm ner från taket som den bara går rätt över. Men för att det ska fungera så får vi flytta upp den elkabeln. Här sitter ju en kopplingsdosa här och jag tänker mig att vi sätter en ny kopplingsdosa här borta eller flyttar den kopplingsdosan dit. Och så sätter vi en ny kopplingsdosa på andra sidan här så att vi kan dra ut ytterbelysning utanför porten. Och den dosan här, ni ser det är två kablar, den går redan till en ytterbelysning som sitter på vägen mellan denna dörren och nästa dörr. Och den övre kabeln går hela vägen till ända bort till knuten på det här huset så att det ska nog fungera att koppla in en extra dosa där. Så vi har ju också en cementsockel här nere som vi får ta ner så att det blir slätt golv ut ur vår kommande träverkstad här.
Va? Är du fortfarande kvar? Då måste du ha tyckt den här videon var väldigt bra. Så passa på att gilla videon och prenumerera gärna på vår kanal om du gillar en sån här video. Vi är jättenöjda. Det här blev väl bra med den här porten. Vi satte plåt, svart plåt som egentligen, jag tror det var takfotsplåt som passade perfekt här. Så det ramar in det ganska snyggt. Så vi är jättenöjda. Det som inte var med i videon som du har sett, det är där uppe så la vi in 195 reglar stående som stod på de reglarna som går vid sidan. Så det missade vi att spela in när vi satte upp de reglarna. Och de passar precis ifrån takstolarna ner till där porten är infäst. Porten är en ekolidport. Vikport, eller från Prido, en ekolid heter modellen, och den är måttbeställd, så vi har beställt precis de måtten vi vill ha. Och vi beställde den då med en vikdel så här och en genomgångsdörr också. Och sen så är det tillval med glasrutor som gör att det släpper in ljus in i det som ska bli träverkstan här sedan då. Så vi är nöjda. Det var precis det här vi ville ha på det här stället. Så vi har absolut ingenting att klaga på. Och så är det då det är isolerat sandwichkonstruktion. Så det är plåt med en isolering emellan här då, så att det ska hålla lite värme och så. Det som återstår det är att sätta in ett lås. Sen är det klart. Sen kan vi gå vidare på insidan och fortsätta med den träverkstan som vi pratade om i en film tidigare. Och vill du se den filmen så kommer den alldeles strax här nere. Så kan du klicka på den länken och titta vidare på det. Annars är vi supernöjda. Så jag säger hej hej från Sundhult.